intention. Move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. Hejsan mina vänner. Aj då, glömde visst av att jag skulle... Så jävla ljus. Videosar på min kanal. För jag ville veta, för jag ska lägga upp en video imorgon. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Men jag har sett nu att jag har bott på Stivs gård i över en månad nu. Så jag tänker en gång i månaden jag byter hemstall. Men den här gången kommer jag göra en liten annorlunda twist. Jag kommer göra så här att slumpen får välja vart jag ska flytta någonstans. Så jag har ju gjort i ordning en liten snurra som ni själva kommer få se snart. Men först tänkte jag faktiskt visa lite vad som faktiskt finns på Stivs gård och vad jag har tyckt har varit bra. Alltså jag älskade Stivs. Jag tycker om Stivs över allt annat för det ligger så mycket i smeten. Och nu ser ni att jag har gjort Stivs gård, tävlingen här. Men jag har tänkt att jag ska lägga upp en liten bild här. Var det finns, alltså tävling, den här tävlingen som finns här. Och sen finns det göra stallsysslor går att göra på Stivs gård. Nu ser ni här, jag har inte mockat. Oops. Och här finns det mat, man kan köpa galoppkäk. Och man kan köpa precis allting. Man kan ha en picknickkorg. Jag har redan en sån väska. Ja, lite clementiner och morötter och sånt. Här finns det hagar. Man kan ställa av sin häst om man ska iväg på någonting. Eller har klubbevent eller vad man nu vill ha. Så finns det en jättestor fin hage här. Slottet finns det här också. Det stora fina slottet. Silverglades slottet tror jag att det heter. Sen har vi ju... Aj. Jag vet att det är många som bor här. Men det är för att allting finns... Alltså Stivs är verkligen mitt i smeten. Alltså det finns nära till allting. Du har nära till kanintävlingen. Du har nära till kvarnen. Du har nära till klubbhuset. Eller klubbens ridhus. Du har nära till Silverglade-kämpet. Du har nära till... Bonnie med hästen, och nära till målen, och nära till Fort Pinta-championatet, och nära till ponnykämpet. Så att alltså det finns ju typ, nu ska vi se hur många tävlingar det finns, jag har inte gjort alla tävlingar där. Men precis, runt om Stivs finns det ju 1, 2, 3, 4, 5 kanintävlingar, och jag skulle räkna med kvarnen också. Och sen Marley, men... Det är nästan närmare vingården, men här finns det hagar. Mer hagar. Här finns det en sadel som säkerligen har sett bättre dagar. Den står ju ute här. Aj, aj, aj. Men hästen. Nej, stopp. Den här skulle behöva komma in. Istället för att ligga här ute och ruttna. Det finns en fin rund paddock. Finns det här. Så man kan ta fina bilder. Någon som travar runt. Men det är många som bor här. Jag vet att min ena klubbmedlem, eller klubbmedlem, klubbledare bor här. Och många sneaker dragons bor här också. Men som sagt, vi har, vad heter det här ens? Man kan fylla på sin hink i alla fall. Vattenbrunnar. Brunn. Vi har en där och så har vi en här borta. Har vi en till. Här har vi Stivs lilla hus, tror jag. Ja. Det är en skördetröska. Men den var genomskinlig tydligen. Väldigt konstigt. Och sen har vi en dieseltunk. Dieselhunk nu du. Ja. Och Stivs, du har fortfarande inte lärt dig att grepar ska vara åt... Vänd åt andra hållet, för det där är farligt. Ajabaja. Ja. Sen har vi lite mer grejer här. Har Stivs försökt lappa ihop sitt hus. Eller sitt stall.
Eller så fick han typ lite slut på typ färg, eller så ville han veta vad han ville ha för färg, om det skulle vara den här färgen eller om det skulle vara en ljusare färg. Röd. Här har vi vatten. Det här är nog det konstigaste röret jag har sett. Det är liksom... Det ska vara liksom ett stuprör hela vägen ner, men det är en kedja ner till vattnet. Okej. Okay. Här har vi hönor. Någonting man kan ta bilder på. Här är det en kryp in. Har vi en höna till. Vi har... Man kan sälja hästar. Sälja hästar. Man kan köpa hästar. Så det finns Shire-hästarna och Pasofinon. Och här finns det en hästtränare. Här finns det att man kan frisera sin häst. Hästalist heter det. Och här har vi en stor volt. Eller ett fyrkantsspår skulle man kunna säga. Och här finns det två tävlingar. Det kommer jag också lägga upp här. När jag visar det. Så tävling 1 och tävling 2. Och så har vi bommar. Som inte ska ligga så här. Tycker det är lite slarvigt gjort. Utan Steve's. Eller Steve. Och en... Jag vet inte riktigt vad det här är. Men det är väl en vind... mojäng. Jag har ingen aning. Vad är det där för något? Eller inte en kvarn, men en silo. Där. Och den här lilla traktorn skulle behöva uppdateras. Han ser lite rolig ut. Lite utdaterad skulle jag vilja säga. Och sen har vi då nära till transporten. Det är liksom, kommer man ut där så är det bara tjosch. Ja, och så på Stils gård kan man ju gå in från två ställen. Så man kan gå in här i sitt hemstall. Möts av en jätte... Oj. Söt liten... Åh, det här är väl glittrat. Söt liten hörnipörni. Så här kan man gå in. Och man kan gå ner och gå in... Aj! Var inte riktigt så jag skulle göra. Gå in här kan man också. Hit kan man gå in också. Man har nära till en brevlåda. Om man inte har som jag brevlådan där som man klickar på, så kan man klicka på den här. Här tror jag det ska vara en spolspilta. Men det ser rätt roligt ut för att vara en spolspilta. Och samma sak. Den här hänger ändå åt rätt håll. Tycker jag. Men de här gör inte det. De här skulle behöva ändras på. Baja, baja. Och där var en vattenhink också. Ja. Sen har vi ju lite gröna ängar. Vi har Silverglade Bean i närheten. Utav Steve's gård. Inte för att jag tror att Silverglade Bean är... tillhör Steve's gård dock. Men det är en jättefin liten by tycker jag. Och i och för sig, vår klubb har bytt namn från Sneaky Pandas till Gold Gamers istället. Heter klubben. Men det är samma typ av regler. Eller inte regler, alltså vi har inga krav. Alltså det är typ av samma information som vi har haft sedan tidigare. Och jag kan även länka min Instagram i beskrivningen så kan ni gå in och kolla på senaste inlägget jag har gjort. Där jag skriver lite kort om vårt klubb. Vår klubb helt enkelt. Men vi har liksom, vi har samma system som vår senaste klubb hade. Det innebär att vi inte har några krav på event. Man behöver inte vara aktiv på SSO. Så att är du inte aktiv, att du är liksom off rätt länge, så gör det ingenting. Det är okej. Vi har 15 års gräns. Det enda vi har som krav är diskokrav. Alltså att vi pratar och snackar med varandra dagligen. Och levlar tillsammans och har möten och vidare liksom. Men annars har vi inga krav. Vi har en bra gemenskap och vi strävar mycket om bra gemenskap. Att allting ska funka som det ska. Varför vi strävar efter en bra gemenskap är att man alla ska känna sig välkomna. Alla ska känna sig trygga, välkomna in i familjen. Man ska trivas och ha det gött helt enkelt. Man får vara precis som man själv är. Så är det på ett visst sätt.
ändra inte på dig, för det behöver du inte göra, utan du får vara precis vem du är, både i spelet och i verkligheten IRL liksom. Vi dömer ingen liksom utseende, vi dömer ingen liksom, vi dömer inte dig helt enkelt, utan du är som du är. Jag är tokig, galen och knäpp i skallen och IQ-fisk mås, men jag blir inte dömd för det liksom. Vi har ingen hemsida just nu. Så att om du vill ansöka till oss så får du höra av dig till antingen mig. Kan skriva in både min Instagram, och den finns nog redan länkad i beskrivningen. Sen kan jag även försöka få in vår klubbledare som är Ninis, alltså Nina, Dragon Eagle. Om du är intresserad, vi finns på Airstar, men det går också bra att gå med i vår klubb. Då blir det ju Discord-servern så länge. Om du är på en annan server, så finns du på en annan server, så är det okej att gå med i vår klubb i alla fall. För dig som inte orkar ha massor med krav, möten och sånt i en klubb. Vi är rätt alltså, kravlösa. För alla ska känna sig välkomna och att man ska trivas bra. Vi tar väl hand om alla som är i klubben. Men nog lite information om vår klubb då. Men mer info kommer. Men jag tror att jag har visat allting här. Jag ska bara kolla att det ser bra ut i stallet. Så att hästarna är medvetna om vart vi ska flytta någonstans. Här såg det ju rätt rent ut. Och snyggt. Men min lilla stalltjej här sitter och läser. Inte för att jag vet hur hon kom upp där. Jaja. Men här ser det i alla fall rent och snyggt ut. Hästarna är i sin ordning. Och även min ryggsäck ser rätt okej ut. Men då går vi ut här och så kommer det vara mörkt. Så ni kommer få se att jag spelar in här i nattetid egentligen. Men vi gör så där och så... Oj, det var lite väl långt. Så, bättre så. Så, då ska vi upp här och så ska vi då snurra. Och så får vi se vart jag hamnar jag på Steves gård igen. Så får vi snurra helt enkelt igen, för att Steves har jag redan varit på liksom. Men vi snurrar och så ser vi vart vi landar. Jag är nervös. Jag vet dock inte varför jag är så nervös. Men vi ser och kollar. För att varför jag gör det är för att jag inte kan bestämma mig vart jag ska flytta någonstans. Så att då får slumpen helt enkelt välja. Och då tänker jag mig att jag ska göra samma sak om en månad igen. När jag ska byta hemstall igen. Så gör jag samma sak. Och visa liksom vart, vad som har liksom varit bra och vad som har varit kanske mindre bra kanske. Eller visa liksom runt lite vad som har funnits runt hemstallet liksom. Men nu snurrar vi så ser vi. Vart hamnar vi? Och jag är nervös. Vi hamnar i Figro. Då åker vi till Figro. Ja, det var Figro. Då åker vi till Figro. Det blev Figge som, eller Furgrow. Figge, Furgrow. Vad är det som, alltså det här är det som är det lite roliga. Folk springer på stället. Men nu säger vi hej då till Steves. Och flyttar till Furgrow. Furgrow, vi flyttar. Ja, slumpen sa Furgrow, eller Figro. Så då flyttar vi. Vi har i alla fall nära till ett championat. Och jag har faktiskt aldrig bott här på det här kontot. Och vi har väldigt nära till transporten. Men vi har ju dock inte nära till tävlingen. Den ligger liksom här nere. Men slumpen är avgjort. Så att då flyttar vi hit. Gör ditt hemstall. Ja, jag vill göra förgrov till mitt hemstall. Så, då har vi flyttat hit. Så jag tänkte inte att jag skulle visa någonting här, vad som finns här. Utan jag har tänkt att jag ska göra det sen när jag ska flytta om en månad igen.
Så om en månad flyttar jag ifrån Fögro och då eller Figro. Figge. Och då får vi se vad som jag tyckte har varit bra och vad som har varit dåligt. Alltså jag har inte tyckt någonting som har varit dåligt med just Styrsgård. Utan jag vill testa på och bo på andra ställen också och se om jag trivs bättre på något annat ställe. Jag vet att jag trivs väldigt bra på både Styrs och Vingården. Det är någonting som jag verkligen har älskat. Men det är för att det finns så mycket tävlingar i närheten. Men ja, så jag tänker mig att jag ska om en månad igen så flyttar jag till nästa ställe och då blir det slumpen igen. Så slumpen kommer avgöra vart jag kommer flytta någonstans framöver. Det var allt för denna lilla video, lilla flytten. Så får vi höras helt enkelt på onsdag när det är onsdagsuppdatering igen. Så hoppas jag på att du tyckte om den här lilla videon. Så hoppas jag på att du får en fortsatt trevlig dag, kväll, natt. Eller en fortsatt trevlig, helt enkelt, vecka. Glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera på kanalen så att ni för kanalen framåt. Superroligt att du tittade in på videon helt enkelt. Så hörs vi helt enkelt. Ha det så bra. Hejdå! Bye bye! As long as we had each other, oh, everything was black and white.